Hejsan, välkomna till Slöjdvargen. Idag tänkte jag skulle visa hur man gör lite mönster i sina plåtar till sina fantasidjur. Så att de blir lite mer spännande så här än att de bara är en platta så där. Och man kan ju klippa mönster så att det blir jack och sådana här saker in i det. Men man kan även köra lite med olika verktyg. Och det ska jag visa nu. Det du gör först, det är att du plockar fram en blyertspenna och så tänker dig hur du vill att dina mönster ska vara. Så då kör du med blyertspennan och så tänker du på då skalet på ditt fantasidjur eller ryggplattan eller vad det är för någonting. Om du ska ha linjer eller prickar eller någonting sånt där. Så då tänker du hur mönstret skulle vara på den. Och då tar du och ritar det med din blyertspenna hur det ska se ut. Men det som... Ja, jag kan prova med blyertspenna. Ja, jag tror inte det syns på det era på kameran där på bilden. Så att då gör jag så att jag ritar där jag ska ha de raka strecken. Då ritar jag det med en tuschpenna så här. Och då kan jag göra så där. Och skulle jag kunna göra så där. Och så kanske en linje så där. Och en linje så där. Och allt det här gör jag på baksidan nu då. För att då kommer jag slå här så kommer det synas på den sidan. Så det jag börjar med för att använda få de raka linjerna, det är att jag använder antingen vanlig skruvmejsel eller en huggmejsel. Det viktigaste är att jag inte slår för hårt. Och sen att jag har någonting under ett träslag som är ganska mjukt. Så då har jag plockat fram en furubit här som jag lägger den på så här. Och sen så tar jag ett av verktygen och lägger det längs linjen så här. Se till att jag har den under. Du kan lika gärna vara på en vanligt bord. Du behöver inte vara på ett städ som jag är. Och sen så klipper du till här. Längs linjen. Sätter den i slutet av linjen där du har slagit. Prickar in. Följer linjen. Slår till. Och så tittar du hur mycket det är på baksidan så här. Och så tänker du, ja... Det där är lagom. Eller, nej, jag vill ha mer. Då får du ju slå en vända till i spåret för att det ska synas tydligare. Så här kör du vidare framåt längs linjerna tills du är färdiga med de markeringarna som du har gjort. Så då gör jag färdigt om medan ni väntar. Nu har jag nästan slagit färdigt de här så att jag gör det här så att ni ser... Hur jag gör. Jag slår alltså längs linjen så här. Och sen så, för att det ska bli snyggt, så går jag tillbaka precis på det jag har slagit. Och så blir det då så här. Här har vi början på en frän mönsterpassning. Jag tänkte jag skulle fortsätta lite genom att göra... Att jag slår såna här streck ut på kanten så här. Att jag slår på halva sidan så här. Och här gäller det ganska viktigt att jag inte slår för hårt. För då slår jag verkligen av dem så här. Så blir det en mönster där också. Men jag stänger av igen så att ni slipper se och titta. Så där. Nu har jag nästan slagit färdigt här. Jag gör det sista här så ni får se. Jag sätter alltså huggmässan precis utanför. Eller hälften. För då får jag mer fart på den. Det beror ju på hur långt du vill att det här spåret ska gå ut då. Det är en ganska fin markering att göra på kanterna. Nu har vi gjort alla de här mönstren med en rak grej då. Med huggmejseln här. Det går att göra det här med skruvmejseln också. Jag kan sätta den så här också. Men då gäller det ju att ha en ganska... Oops, Kerstin, nu ramlar den ner. Att man slår så här på kanten då också. Det funkar det också. Så att någonting som med en härdad spets funkar. Och så ser det ut från den sidan som jag har slagit. Och så här ser det ut från den sidan som jag ska ha uppåt. Så här kan man ju tycka att det är snyggare från det hållet. Då väljer man det. Det är inga som helst problem. Nu då så ska jag göra mönster med hjälp av en körnare. Och då ber ni... Eran lärare, eller så fixar ni till själva den lite rundad så att den inte är för spetsig. För här kan det bli så att man slår hål. Men det kanske man vill också, så att det får man ju bestämma.
Så att här mitt i då hade jag tänkt att ja, men då gör jag en cirkel här ungefär. Och så gör jag en likadan här. Så kanske jag gör något annat mönster också. Sen tar jag helt enkelt körnaren så här, sätter på linjen. Så här, slå till en gång. Prova första gången så ser man att det blir ett märke på det här sättet. Och ett märke där om man vill ha den sidan. Sen så bestämmer man hur tätt man vill ha den. Och så slår man vidare. Och följer den så här. Och så kör jag vidare så får ni se hur det blir sen. Så där. Nu har jag gjort lite mönster. Så här blev det. Tycker jag faktiskt att det blir riktigt fint. Med lite ögon och lite andra mönster och sådär. Så kan man ju fortsätta på den här och kanske göra någon liten fantasifigur eller någonting sånt där. Hur man vill ha det att det ska se ut. Och det här gjorde vi då med hjälp av en hammare. Huggmejsel. Eller körnare. Eller vanlig skruvmejsel. Vad man än har. Glöm inte det mjuka här under. Och sen dom. För det gör ont i öronen. Lycka till!